Mitt namn är Emma Hespo och jag jobbar som digitaliseringsstrateg i Ronneby kommun. Idag befinner jag mig i Stockholm tillsammans med 30 andra kommuner när Tillväxtverket har nätverksträff. För oss har det varit väldigt viktigt att investera för framtiden. Vi har valt att satsa mycket på digitalisering. Internt sett så har vi nu en digital familj på plats som avlastar våra medarbetare från monotoma, tidskrävande och administrativa uppgifter. En annan del i vår digitala satsning är Ronneby Live, som är en sida som vänder sig mot våra invånare och besökare. På den här sidan så kan du hitta allt som händer i Ronneby kommun. Och Ronneby Live är också en väldigt bra plats för vårt näringsliv att synas och helt kostnadsfritt marknadsföra sig. Vi är väldigt nöjda och vi är väldigt stolta. Med den digitala familjen så har vi kunnat se att vi har fått en betydligt bättre arbetsmiljö hos våra medarbetare med mindre sjukskrivningar och en lägre personalomsättning. Ser vi till resultatet av Ronneby Live så har det varit enormt framgångsrikt. Under förra sommarperioden så var det cirka 700 unika användare som besökte sajten. Och i år, under samma sommarperiod, så var det faktiskt cirka 9000 unika användare. Det vi har sagt är ju att vi siktar mot stjärnorna, men med det resultatet som vi har uppnått så tycker vi att vi har kommit ännu längre.